äran att få välkomna Kristina Kjellson hit. Tack så mycket. Vem är du? Jag är en ganska ofarlig människa. Jag är född 62 och kommer från Jämtland, bor i Göteborg sedan ganska länge. Jag är ordarbetare och gästföreläsare, artist och krönikör, författare kanske, lite mångsysslare, kulturarbetare. Om man ska sammanfatta det i ett ord. Din förmåga att arbeta med ord, hur kom den till? Den kom ganska tidigt eftersom jag var väldigt road av språk redan som barn. Sen så har jag varit musiker också, men jag började sammanfoga dem där för några år sedan och har gjort 5 skivor med eget material och undervisar också i textskrivande, låttextskrivande. Hur länge har du hållit på med musiken? Jag har spelat sedan jag var 5-6 år. Och vad började du med då? Jag började med dragspel. Jag fick ett tungt machospel, ett knappdragspel som jag gick och, eller det släpade runt på mig. Och jag ville ju spela ganska tuff musik. Jag var ju lite glamrockare då som barn. Och så fick jag spela såna här dragspelslåtar. Det var ganska dystert. Men sen blev det gitarr. Så det är väl främst de två. Sen fuskar jag på många instrument. Men jag ser mig väl huvudsakligen som kanske som gitarrist. Jag tänkte vi skulle få lyssna på en av dina låtar. Ja. Så det är dags att plocka fram gitarren då. Ja. Sommarhus strax utanför Borås. Det var ett trevligt hus med trädgårdstäppa till. Där satt jag hela sommaren i en solstol som var grå och konverserade om purjolök och dill. En dag gick jag ner till vattnet, skulle svalka mina ben eller stoppa hela huvudet i ån. Längre bort på stranden satt en flicka på en sten och jag sa, hej på dig, var kommer du ifrån? Hon sa, på andra sidan vattnet ligger Finland. Ser du ladan där och stugan som är vit? Och de har sagt att jag är född i Finland. Tror du att man kan simma ända dit? I Finland är det jättebra för där är pappa glad. Det har mamma sagt och mamma brukar inte ljuga. Fast en gång drack hon vin som det stod vin och tinto på. Och då så sa hon att det vinet hette duga. Om vi stannar i Borås så ska jag kanske få en hund. Men i så fall får det bli en liten snäll en. Och det ska i stan för mitt emot oss bor John Blund. Och det är han som tänder skyltarna på kvällen. Men på andra sidan vattnet ligger Finland. Ser du ladan där och stugan som är vit? Och de har sagt att jag är född i Finland. Vilken härlig låt. Tack. Hur hittar du inspiration till dina texter? Ja, i stunder av nåd kommer text och melodi samtidigt. Och det, jag hämtar mycket ur vardags... jag ser till att ha så tråkigt som möjligt. Tristess är en bra inspiration, för då målar jag in mig ett hörn och då måste jag skriva förr eller senare. De som bokar dig och får lyssna till din musik, vad är det de får höra? De får en vokal- och konsonantkaskad i ett rasande tempo. Och tonarterna brukar vara så i ADHD, så det är lätt att sjunga med. Hur långt har du hoppat i längdhopp? Och jag har hoppat ungefär 4,50 tror jag. Och det var så stort på den tiden. Sen gjorde jag en grej, vi hyrde Slottskogsvallen i samband med en födelsedagsfest. Och då skulle vi hoppa 3 steg, och det har jag alltid velat göra. Det var bara det att ingen av oss kom fram till sandgropen. Nej, det förstår jag. Det är ju 11 meter från plankan. Ja. Det här är Erika Johansson och detta är Kristina Kjellson.